Oskar Thurberg, CrossFit Kalmar, Alpha Games Qualifier 1, Elite Division. Yes, och den står kvar här. The weights will be shown later afterwards. Stay tuned. Elite Division. Den är på 21, 22 och 23. Ja. Men du kan få gå med dig. Ja. Hej då. Jag håller i det som du har.
nu. Five kilo. That's 20. 20 kilo. The barbell, you barbell. Didn't see that. Barbell is 20 kilo. You can see it somewhere here. 5 kilo, please. 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo. Another 20. Oscar. Tyvärr, jag ska kalma Elite Mission, Alpha Games Qualify 1. Är vi... Thank you. Thank you.